Kvällstram med V65 på Åbytravet. Lördag kväll, Sören, vad brukar du göra på den lördagkvällar? Lite olika naturligtvis. På förkvällen är det ju V75 som gäller. Och sen kan det, ja, nej, det är inget speciellt, utan det kan bli vad som helst. När V75 på Örebro är över tar ju vi vid. Första start är 17.35 och V65 som är huvudspelet börjar 18.25. Och vi tänkte gå igenom med Sörens hjälp loppen på bästa möjliga vis. Vi börjar V65 avdelning 1. Ett lopp som håller rätt hög klass. Ja, det är bra hästar här. Till och med hästar som ska kunna dyka upp i V75. Så pass skapliga är de nog. Vilken häst har du som första häst? Nummer 4, Quadron. Jag väntar på att det ska tända till ordentligt på den hästen. För att i grunden tycker jag han är ungefär lika bra som Beardancer, som ju har tänt. Men den är ett år yngre, Beardancer. Den här har egentligen blivit ett år försenad. Men jag tror det kommer, och han ska kunna vinna ett sånt här gäng om det inte är någon som lyfter sig ordentligt utav de andra. Det finns den risken, men första häst helt klart. Hur gör du på V65 då? Hur många sträckar du? Ja, en 4-5 hästar antagligen, men i alla fall på garderingsbangen. Nummer 2, Tore, fast senast i V75, på väg uppåt, tätare starter, intressant. Nummer 5, Orsens Kronos, är alltid bra. Kanske inte vinner jätteofta, men ja, han kan slå såna här hästar. Och första, Peter Ingves, är alltid kul. Han får ju lite bra fart på kusarna. Nummer 12, Persvajans, alltid med i matchen på något sätt. Och kommer väl att vinna rätt så snart. Gjorde ju första starten i Bengt Holms återregi då senast. Och på gång gjorde bra slutvarv där. Måste vi nog titta lite grann på nummer 6, Jackpot Comery också. Den har en väldigt intressant treårsperiod när den vann både ett försök i Solvalla-serien och en final som de kallar vårfinalen med 200 000 i första pris i april som treåring. Sen har han ju varit en hel del skadad, och de har haft ganska långa uppehåll på den. Just nu är den väl antagligen under uppträning, men den dyker upp på Åby, så att den kanske är lite bättre än vad den sett ut som på slutet. Ja, med de orden så hoppar vi till V65 av Link 2. Lopp för en låg klass, det är voltstart. Första häst. Ja, troligtvis nummer 12, Delphi Deluxe. Satt fast på Mantorp senast. Satt i ryggledaren hela loppet och fick liksom aldrig chansen. Såg ganska bra ut. Jag tror inte det är någon märkvärdig häst, men i så här pass enkelt gäng så blir det nog min första häst. Märk väl också att Stefan har kört den två gånger och varit etta och tvåa. Och då fast som kanske till och med vinnare senast om man hade fått chansen. Så att det ser ju bra ut på det viset då. Det är ju spåret som är det luriga. Men här var den första häst som det var mycket män, och är det så att det är väldigt svårt att hitta en tillräckligt bra häst som sticker ut ordentligt här? Ja, jag hittar inte den hästen. Jag har väl några som jag kommer att sträcka tidigt. Nummer 2, Active Life, väntar ju fortsatt på första segern, men check häst i alla fall. Nummer 3, Prosperin, är väl lite på gång, men saknas väl något ännu då. Nummer 6, Jula Price Runner, det var ganska bra senast, men jag märkte att han fick startförbud utav veterinären efter det loppet senast. Så att det kanske inte såg så där ruskigt bra ut trots allt. Men kapacitet finns och loppet är inte särskilt hårt, så det kan bli den. Nummer 8, ganska skaplig på barfota runt om senast första gången. Ledde till kort föremål och får fullt godkänt för den prestationen. Jag tycker 9, Finja H, gick bra senast. Den kommer ju inte vara svårt betrodd, så det kan väl vara ett roligt streck. Ja visst, om du lägger den på den nivån att det är ett roligt streck, så är jag med. Någonstans mitt i högen, 5-6 kanske sådär. Ja, som sagt, en lagom fidus. Så ska det kunna vara. Flera löften hittar vi i V65 avdelning 3. Många av hästarna har vi sett på Åby. Vilken häst har imponerat mest på dig? Ja, kanske inte så där våldsamt imponerat än, men jag är rätt så nöjd med nummer 6, Story Italy. Och jag hör ju då när du intervjuar Uberg efteråt där, så kom han med ett väldigt bra initierat snack om den. Han pratade ju mer eller mindre om att det var ett framtidslöfte. Så att den är liksom inte tryckt för att vara på toppen. Men den är så pass bra så att det är väl en knapp första häst, kanske bland en 3-4 A-hästar ungefär. Vilka är de andra A-hästarna? Nummer 2, Saragossa, och till exempel Thomas Uberg kört och vunnit med det, så då vet han ju ungefär vad han möter det. Så att det är ju en skaplig som ser lite kul ut, men han går till mål och det är alltid en bra egenskap. Nummer 9, Gucci Degato, verkar också bra. Senaste starten ledde han ett sikta mot stjärnorna lopp i Mantorp. Åkte dit
strax före mål. Var rätt så trött i mål på en tid som jag trodde han skulle kunna göra lättare. Men loppet kan också föra fram hästen, så att jag tror en del på den. Dödens gången innan i Kalmar fick stryket av en bra häst som Luddar som heter Candy står på målfoto i stort sett. Så det var bra. Gör han ungefär den tiden så då är den mycket nära segern. Så att jag tror en del på den. Sen måste jag nog varna för nummer 6, Bella on Tour också. Fem Bella on Tour, just det. Jag tänker mycket på fyran där på Åby. Det var alltså Quick Pay-pokalen. Då den bara är en och en halv längd efter vinnaren där. Och det var ju väldigt bra hästar. Det var ju kommande hoppkriterievinnaren i Danmark. Whisperline, just det. Och Juniata Hannover, Frode Hamres grymt snabba häst. Det var ju dem, den var något steg efter det. Så det var bra och den vinner nog snart igen. V65 avdelning 4, ett lopp över 2640 meter. Voltstart kör den. Vem tar hand om ledningen? Alltså nummer 7, Lancome Eson, kan vi egentligen prata mycket om. Det är nästan en kopia utav Commander Crow. Oj. Det är en riktigt fin häst. Stor, rejäl, samma pappa som Commander Crow. Det är därför jag säger det. Fuxfärgen sitter där. Kommer naturligtvis att köras väldigt offensivt. Trycker sig till ledningen någon gång efter första sväng. Drar halvårt och den blir mycket svår att komma åt. Den låter lite knall på. Det känns som en kanon i grund och botten, bara liksom den får upp säkerheten. Det här läget ser jag inget problem med, för att den har haft första spår och springspår och då har den skött sig fint. De andra spåren har den varit krånglig ifrån, men nu har den ju precis där den ska vara. Den har ett sjunde spår. Dagfinn får ju se till att köra den bra, det klarar han säkert. Den här hästen borde passa Dagfinn bra. Är det något som talar emot Lancome Eson? Det är att han strular, men jag tror han kommer att sköta det här bra. Två i alla fall formhästar och bra hästar i grunden också. Nummer 12, Rizzo, var på Solvalla där och var tvåa. Fick stryket av den hästen som går ut som ganska klar favorit i Örebro nu i lilla klassen. Panomanic eller något sånt där. Panoramic. Just det. Så heter det. Den är favorit där. Och den var den tvåa efter en längd slagen. Så det var bra. Och fortsätter den på den linjen då så kommer den att slåss här. Nummer 9, Ambassadör Dam, ungefär lika osäker som favoriten Lancome Eson. Jag säger favoriten för jag räknar med att den blir favorit Lancome Eson. Den är ungefär lika osäker men kanske nästan lika kapabel, så att den är också med i matchen. Samma pappa som i Commander Crow har också nummer 1, On Good Terms, som jag tycker har visat rätt fina egenskaper. Nu har den ett passande spår, står bra in i loppet och Mimmi i ryggledaren, tredje invändigt, lite tempo och så. Ja. Hästen var ju då uppmatchad för Breeders Crown, sista Breeders Crown försöket på Axvalla. Galopperade var aldrig med i loppet egentligen. Jag såg den i ett 19 provlopp där på den tisdagskvällen som var innan mot en fin Imperator. Och då var den tvåa bakom Imperator. Det såg ganska bra ut, så att den är under uppträning, kan slå till inom kort. Slår inte nummer 7 Lancome Eson om den sitter i ledningen. Med de orden vänder vi till V64-5. Ett storlopp och här kommer väl omgången spik i Ulf Stenströms 6 Darling Boko. Jag kan nästan göra en fyrkant. Den är görbra den här resten med allt vad det med den bedömningen innebär. Nolla senast. Det är döden, så han försökte verkligen vinna det loppet på Solvalla mot mycket, mycket bra fyraåringar. Så att den går att förklara utan minsta problem. Hästen är precis lika bra som innan. Vi spikar. Ja, det tycker jag. Den är definitivt fyrkantig. V65 avdelning 6, avslutande loppet inom V65. Ja, när man tittar på det här så vet man ju den som är bäst felfri, det är ju nummer 2 Carlos Grigod. Men det är ju inte helt lätt med den här hästen. Den kan ju antagligen 1100-1600 meter och det räcker ju alla dagar i veckan. Men den kan lika gärna stå i stallet när vinnaren kommer in till dig och ska göra segerintervjun. För det kan vara så tokigt, förresten är svår, speciellt när den går ner så långt i spåren. Och den gillar inte 1, 2, 3, 4 ungefär. Den ska vara helst på andra sidan mitten av startbilen. För den får längre och säkrare steg där ute när den startar upp. Den har lätt att rulla i passgång och det är väldigt svårt att få en häst ur passgång som ska upp i tävlingsivern. Det går nästan inte. Så där har vi ju alltid ett problem. Men lyckas han få upp den i trav så vinner han ju görenkelt kan man säga. Men hur sträcker vi? Ja, vi tar väl med några emot. Nummer 10 Sputnik, en käck häst, ligger inne i bra form. Nummer 1 Che Guevara
var ju med ett sånt där utflyttat klass, nu ska vi se så vi säger rätt klass, klass 2 lopp på Mantorp senast. Kom en riktigt bra spurt från kön. Så det var formtecken där, så att den flyttar vi upp ordentligt i ranken. En storfidus kan också nummer 5 vara Tay Simone som Peter Ingves kör nu. Satt fast med rubbet senast på Jägersro och ja, kommer att smälla till snart igen. Bästa spiken eller spikarna? Vi säger 2 spikar. Ja, det blir ju Darling Bock och den är ju definitivt spik nummer 1. Jag säger Lancome Eson för jag gillar typen så våldsamt så jag måste säga det. Vilket lopp är mest skrällbetonat? Ja, vilket kan det vara? Vad har vi pratat om? Treårslopp. Ja, det här är ju gissningslopp. V65-2. Delphi Deluxe för att Stefan har kört den 2 gånger och varit 1-2 och var ju kanske vinnaren även när han var 2 som fastlåst. Men det kan vara som ett korthus där bara rycka kortet så rasar hela kortleken. Efter det trav på Åby så går du bussar in till Avenyn. Ska du med Sören? Har jag väldigt svårt att tro. Hur är det på dansgolvet? Katastrof. Lycka till på V65 och jag och Sören säger tack så mycket.